Jul med Astrid Lindgren. En timme med klassiska berättelser och flera av dem som helt nya filmer. Jag heter Lustig Jök. Jag är en mycket duktig och belevad lök. Eller jök, förlåt. Vet du vad? Jag är inte jul ännu. Nej, men snart. Hur många dagar är kvar? 3. Och jag som inte har börjat vara snäll än. Killevippen. Oj, det killen ordentligt i magen. Men nu ska jag berätta en annan saga om en objuden gäst. Räven tassar över snön mellan hagens björk och rön. Alla stjärnorna de gnistrar, blänker. Trumpet heller. Blåsa trumpet utan trumpet, det är det svåraste som finns. Det är inte många som kan. Och hälsa mormor god jul och säg åt henne att hon ska krya på sig. Det ska jag göra. God jul. God jul till dig med, Kajsa. Jul med Astrid Lindgren i SVT.